nu. Miljöpartiet sluter nu leden efter bostadsminister Mehmet Kaplans avgång. 14 av 21 partidistrikt stödjer språkrörens agerande i affären enligt en rundringning som TV4-nyheterna gjort. Och nu får Kaplan uppbackning av ett av partiets framtidsnamn. Ann Tiberg har träffat en blivande partistyrelseledamot som delar vissa av Kaplans åsikter. Jag tycker det är väldigt tråkigt att det har hänt. För mig så är han en stor förebild och en person som jag djupt respekterar. Mehmet Kaplan lämnade sin post efter massiv kritik för att han bland annat synts med företrädare för en högerextrem turkisk organisation. Partiets språkrör slöt efteråt upp bakom Kaplan och den hållningen får idag stöd av 14 av 21 partidistrikt i en rundringning nyheterna gjort. Men språkrören har tagit avstånd från den här jämförelsen som Mehmet Kaplan gjorde 2009. Israeler idag behandlar palestinier på väldigt lika sätt som man behandlade judar under den tyska 30-talet. Jag tycker att proportionerna i de här grejerna är alldeles för stora. Saken är den så här typ, ja, han ville berätta om någonting hemskt då han liksom tog något annat hemskt för att liksom beskriva hur hemskt det här som han försökte beskriva var. Tar du avstånd från den liknelsen? Jag tycker inte att det kanske var en bra liknelse, men jag skulle inte säga liksom att det är bortom alla människors förmåga att kunna göra liknelser av olika saker där man vill göra att när man beskriver någonting hemskt med någonting hemskt. Yasri Khan är ordförande för Svenska muslimer för fred och rättvisa som Mehmet Kaplan var med om att grunda. Han är aktiv i politiken i Stockholms län och nominerad till Miljöpartiets partistyrelse. Khan tycker att Kaplans avgång visar hur svårt det är för muslimer att bli delaktiga i svensk politik. Och som muslim håller han fast vid traditionen i till exempel umgänget med kvinnor. Jag hälsar gärna på det här sättet och det är någonting som jag gör för att jag upplever att det är väldigt intimt att ta i hand med människor. Men det är för att jag är kvinna som du inte tar mig i hand, eller hur? Det är för att så som jag uppväxt så är det så liksom att fysisk beröring med det motsatta könet anses vara väldigt, väldigt intimt. Men du kandiderar i Miljöpartiets partistyrelse. De vill bryta upp de patriarkala strukturerna i samhället. Vill du också göra det? Ja, absolut. Grejen är så här, och vad är patriarkala strukturer? Det är normer. Och det är normer som vissa majoriteten uppbär. Läkarbristen i Sverige är akut. För att bli legitimerad och så småningom specialist inom allmän medicin måste man göra AT-tjänstgöring. Men köerna till AT-tjänst bara växer. Om ingenting görs för att komma till rätta med problemen ökar risken för felbehandlingar och onödigt lidande, rapporterar.